Det där var Molgan med låten Fulsnygg och han sitter med oss här nu i studion. Välkommen. Tack så mycket. Allt bra? Ja, det är nice. Jag är lite trött. Han kör bra. Förstår. Åkte han från Göteborg? Ja, precis. Det är inte så farligt. Nej. Så Molgan, du bor i Göteborg nu, men du har hört att du är född någon annanstans? Så... Jag är född i Uppsala, fast ja, jag flyttade när jag var typ 3 år. Så jag minns inte så mycket. Jag kommer ihåg Uppsala som att det var någon slags hydda i en skog. Men det var det ju inte, så jag minns det lite. Men det gör att jag inte snackar så jättemycket göteborgska. Jag har alltid pratat lite så Stockholms-ish för att mina föräldrar snackar stockholmska. Liksom, eller så. Ja. Du är med i musikbranschen, kan man säga. Det där är lite fel, det vet jag inte. Men jag är inte fan. Du lirar lite hiphop i alla fall. Vad sa du? Du lirar lite hiphop. Jag är lite hiphop. Ja. Och hur kom du in på hiphopen? Min stora syrra, och shoutout till henne förresten, hon är grym. Hon hade liksom hiphop och jag tyckte att det var så här. Jag vågar inte erkänna att jag tyckte det var coolt, för hiphop är inte coolt. Men så liksom lånade jag dem i smyg, hennes plattor, och lyssnade på dem tills hon så här kom på mig. Jag bara, vad är mina plattor? Och jag bara, hä? Så det var lite så. Och så jag bodde i en ort som heter Lerum, till och med Flora heter det egentligen, en jätteliten ort utanför Göteborg. Och där alla lyssnade och alla höll på med hårdrock liksom. Så det var typ jag och 2 personer till i min klass som ens visste vad hiphop var typ, eller som i alla fall tyckte det var schysst. Så då blev det som så här. Vi lyssnar väldigt mycket på politiskt laddade hiphop med åsikter liksom. Och det blir väldigt ett sätt att hitta sig själv också. Eller så här att vi gör det här, alla andra kan inte göra det här, men vi gillar det här även om folk tycker det är skittöntigt liksom. Eller så. Vi var också de första rapparna som började på i Floda eller Lerum liksom, i alla fall som jag vet om eller så. Så det blir ju lite hype kring det, men fan, så här, va, kan man göra annan musik än rock? Lite så. Vi får tänka så här, det är ett sånt ställe liksom. Men i din musik då, du har en så här del politisk inriktning liksom, att du har ett slags... En av dina kändaste låtar heter ju Alla som inte tankar. Berätta vad den handlar om, vad du menar med låten. Ja. Alltså från början bara en ball grej, att jag kom på så alla som inte tankar är upphovsmän istället för alla som inte dansar är våldtäktsmän. Ja. Jag tycker det lät kul, men det var liksom inget mer än så. Sen när det började bli val och de här FRA och IPRED de gick igenom, så kände jag att fan, det var kul att göra den låten med inriktning på det. Så då skrev jag texten på liksom 2 sekunder, eller skrev väldigt snabbt, ja. För det känns som att det passar in mycket. Och den är ju väldigt pro Pirate Bay, men den kanske är ännu mer, ska man säga, ja, men liksom mot att man gör lagar som kränker rättigheter. Och använder nedladdning som ett argument för det, för det är helt så här, ja, men det är helt barockt om man ska börja använda, alltså det finns, om du har en marknadsidé som musikbranschen är, och så slutar den fungera som vill att den ska vara, för att verkligheten ändrar sig, då kan man inte försöka anpassa verkligheten efter sig. Man får anpassa sig efter verkligheten liksom. Ja. Och nu laddar folk ner och då bara, nej, vi ska ha så här mycket lagar och kränka folk och allt för att få tjäna pengar liksom. Då får man börja komma på nya sätt. Jag säger inte att artister inte ska kunna tjäna musik eller pengar på sin musik, men man måste hitta nya sätt och nya vägar liksom. Och nu finns det Spotify och iTunes och det funkar ganska bra ändå. Ändå kommer det lagar som bara ska kränka alla och kontrollera internet och fan vet allt som ACTA som kommer nu liksom. Och det är bara sjukt att företag ska gå in och säga vilka lagar vi ska ha liksom. Det funkar inte. Eller så här, det är folket som borde bestämma det. The people. För de som inte vet vad ACTA är, kan du... Berätta shit. Lite. Ja, jag är inte, alltså det är ganska krångligt, för det är väldigt så här, den ändrar sig lite också. Det är svårt att förstå exakt vad det är. Men det är så mycket som jag har koll på, det är ett internationellt handelsavtal, kallar man det. Men det som är jävligt jobbigt med det är att om den går igenom då, den kommer gå igenom massa olika länder, då måste man ändra sådana lagar och regler efter det avtalet liksom. Och där handlar ju, alltså kontentan är ju mycket att internet som vi känner till det kommer förändras väldigt mycket. Det kommer vara svårt att lägga upp YouTube-klipp eller till exempel driva med en film eller så att ta citat från en film, driva med personer i en film och nu inte ha rättigheterna för det liksom. Det blir jävligt svårt, du måste alltid ha rättigheter för allting. Och det ser ju lite mot allt vad internet är. Internet ska ju vara att kunna sprida grejer, kopiera saker, få lägga upp filmklippen med skoja saker. Allt det som vi tycker är kul med internet kommer ju försvinna då liksom. Eller så här. Framför allt inte ens det att det är säkert att det kommer försvinna, utan det kommer vara så att då kan de när som helst stänga ner det. Och de behöver inte sen säga varför liksom. Och det är så jävla sjukt. Då kan det bli censur åt vilket håll som helst. Vi kanske inte ens vet om vilket håll. Varför de censurerar oss, de kan bara censurera oss liksom. Och jag menar för fan, internet, alltså hela det man kallar arabrevolutionen, allt det där, det var ju liksom, internet var en stor del i det där. Om man tar bort det verktyget, vad fan, alltså det är ju, det är ja, en plats nu nästan. Vi är ju där, alltså, ja. Om man ska kalla den plats, så är vi där jävligt ofta. Eller vår generation. Internet är ju liksom, jag vet inte, man vill kontrollera det också, det är skit. Om vi kan lämna lite det, ACTA och alla lagar lite åt sidan och fokusera mer på dig kanske. Det var skönt att göra det på riktigt. Ja, det var skönt att göra på riktigt. Vad har du på gång just nu?
Alltså, nu är med ett band som heter Middlesex ganska mycket innan, som är ett Göteborgsband också. Vi är 8 personer som kör mycket live-instrument och så. Skitfett, det får ni kolla in också. Som nu senaste året, i och med den här Asmin Tankar-låten, så har det blivit... Alltså, det har inte varit så planerat. Det har bara blivit så att då var det någon som tyckte det var fet, bokade mig någonstans där. Då fick jag skriva fler låtar, boka något tillställe, fler låtar liksom. Och det har varit jävligt roligt faktiskt. Det har varit kul att köra lite på beats igen. Innan jag bara, vi har kört mycket med liveband liksom. Ja. Men det har varit roligt att köra på beats igen och då producerar jag det mesta liksom. Och det, jag vet inte, det har varit schysst. Och då är det liksom, det är lite mer, vad ska säga, lite skämtsammare kanske än Middlesex. Men det är ganska seriösa låtar på bra sätt. Men det här är ganska mycket humor i också liksom. Och planen är väl att släppa en slags platta liksom. Och håller på att jobba med det. Nu är det ganska mycket inspelat liksom. Och det är jag jävligt taggad på, för de här låtarna, folk har ju hört dem live liksom, de finns ingenstans. Men när kommer vi, kan vi höra det här, för de har inte släppts liksom. Så jag är taggad på det, och den ska eventuellt, eller antagligen heta Jag kan vara din låtsas kompis, med såhär målgrann skämt. Men också, den handlar mycket om såhär, vad är, Jag kan vara din låtsas kompis är liksom en skämt på politiker som är såhär, ge mig din röst så kan jag vara din låtsas kompis, eller tro på en gud, kan vara din låtsas kompis, eller allt från det till one night stands, till hur man har relation till en idol liksom, med fanrelation till idol. Jag är också låtsas kompis grej, man kompisar på riktigt och Facebook med, alltså så här. Så det är ett jävligt bra titel, jag kommer på mycket låtar som man kan koppla till det temat, så det ska bli väldigt kul faktiskt. Hur fick du ditt namn då, Morgan? Morgan, oh shit, det är en sån... Det är en sån gammal pryl, vi hade, det var som ett uttryck när jag gick i typ 7:an, att om någon var borta så var han Morgan. Och det kunde vara antingen att man är borta i huvudet eller bara att han inte finns där, eller så här att man, vad fan, han är Målgan, han finns ingenstans. Och sen tyckte jag det var ett schysst namn, så jag började kalla mig det. Därifrån kommer det. Sen finns det en djupare förklaring också. Jag vet inte hur mycket jag ska gå in på det, men vi kan inte ha tid för det. Men lite grann så handlade det väl om att jag var jävligt blyg som ung liksom. Och Målgan är som så här, det är dags för Målgan att visa sig grejen eller så. Att liksom, han har varit osynlig men nu ska han synas. Lite den saken. Men man kan hitta på, det är ett schysst namn, man kan hitta på väldigt mycket roliga grejer kring det. Och sen så älskar jag Alfons, jag har en sån stor Alfons-box hemma. Den är nice. Alfons är klockren. Alfons Åberg är fet. Vi får tacka. Det är ett schysst avslut. Ja, shit vad fett. Det är det. Vi får tacka dig så mycket för att du kom hit. Och jag önskar dig lycka till i framtiden. Ja, men tack så mycket. Ha det bra. Ha det bra. Tack så mycket. Ha det gött.